Ska vi prata om Jemen nu då? Ja, men precis. Mm. Förhandlingarna mellan parterna i Jemenkriget har ju faktiskt inletts här. Mm. Ja, i Sverige. Det är ett 1600-tals slott man befinner sig i Roslagen. Och det handlar alltså att man försöker hitta någon sorts lösning på världens just nu allvarligaste humanitära katastrof, nämligen i Jemen. Och vi kan berätta det att vi kommer att visa så småningom här väldigt obehagliga bilder. Därför att det är extremt obehagligt i Jemen just nu. Men vi varnar för det, så att vill ni inte se det så gör något annat. Vi säger god morgon till Peter Jan van Egemond, humanitär rådgivare hos Läkare utan gränser som arbetar på plats. Vi kan väl börja den andra. Alltså, hur ser ni på de här pågående samtalen nu? Det är ju utan tvekan en väldigt viktig utveckling att för första gången sedan konflikten urartade i det fullständiga kaosläge som vi ser idag, att de befinner sig fysiskt på samma plats. Det är ju definitivt ur diplomatisk synpunkt en framgång. Samtidigt, parterna befinner sig 5000 kilometer från där allt det här pågår. Och vi förutsätter att de tar det humanitära krisläget på lika stort allvar som vi hjälporganisationer. Mm. Det är väldigt viktigt att komma fram till politiska lösningar för just de här humanitära behov som finns i landet. Och vi är försiktigt hoppfulla och vi får hoppas se snabba resultat. Det har pratats väldigt mycket. Vi har sett en stark fokus, inte minst av FN de senaste veckorna, på just humanitära läget. Men det är dags att gå från ord till handling. Hur vill du beskriva humanitära läget ur ditt perspektiv? Mm. Så alla rapporter vi får av våra kollegor i landet de senaste veckorna bekräftar samma bild av ett hälsosystem som har fullständigt kollapsat. Senast igår eftermiddag fick vi ett vittnesmål av vår projektsamordnare i Taiz, som är landets tredje största stad. Där Läkare utan gränser bedriver verksamhet på ett antal vårdcentraler. När man kommer ihåg att till exempel i Stockholm finns det ungefär 200 vårdcentraler. I en stor stad som Taiz finns det kanske bara en handfull. Mm. Där människor inte har råd att ta en bil när de behöver förlossningsvård. Vi jobbar på båda sidor av frontlinjen i en stad som Taiz. Och det vi ser är ju alarmerande. Vi får in väldigt höga antal civila skadade. Vi behöver hela tiden rycka ut och försöka släcka bränder. Att behandla barn som blir väldigt sjuka i sjukdomar som i vanliga fall kan förebyggas genom vaccination. Mm. Men eftersom vaccinationsprogrammen har havererats och på grund av striderna har vatten- och sanitetsinfrastruktur i landet förstörts totalt, så vi ser återkommande utbrott av sjukdomar som i vanliga fall inte behöver förekomma. Det är väl dessutom fullständigt livsfarligt att jobba där? Mm. Precis. Sen kriget bröt ut har våra egna kliniker attackerats 6 gånger. Det är väldigt svårt. Det är också en konflikt där parterna har ett stort intresse av hur hjälpen nås fram. Mm. Därför är det också väldigt viktigt för oss att kunna jobba helt oberoende av statlig finansiering och jobba så neutralt och opartiskt som möjligt, vilket är väldigt svårt. Och vi satsar mycket på att försöka förhandla tillträde. De här bilderna man ser nu är ju fruktansvärda. Mm. Alltså, finns det något hopp för de här stackars människorna? Mm. Ja, kanske som humanitär är det ännu mer provocerande att det här egentligen, det är inte som i en naturkatastrof att man inte kan skylla på människor. Men det som vi ser idag är ju en direkt resultat av politiska val som har gjort av stridande parterna. Mm. Man får inte heller glömma att det inte bara så att säga de jemenitiska stridande parter, utan också ett antal stormakter som har direkta kopplingar till striderna. Dessutom är det samma stormakter som är världens största givare av humanitär bistånd, vilket gör läget politiskt väldigt komplicerat, men det visar också att det finns politiska lösningar för det allra mest direkta behovet idag. Ja. Om man vill hjälpa själv, vad har ni för
för råd om man blir väldigt berörd av det här och vill göra någonting? Ja, vi är ju såklart väldigt tacksamma, inte minst till TV4 som har valt att uppmärksamma den här krisen. Jemen är idag en av Läkare Utan Gränser största insatser i världen, så självklart är vi väldigt tacksamma för alla svenskar som har valt att antingen bidra till Jemen eller har valt att bli månadsgivare. Så det behövs absolut en upptrappning av humanitära biståndet till landet. Och vi hoppas också att förhandlingarna i Rimbåten på något sätt blir framsteg så att ni kan utföra ett arbete bättre också. Tack för att du kom. Tack så mycket.